Du har 3 nya meddelanden. Ja, hejsan Anders, det var Jimmy från Jonsson från nian. Alltså du är CP Jimmy. Och jag tänkte att jag såg din film om legalisering av marijuana. Det var en jävligt bra film. Men jag tänkte en annan grej som du borde ta upp är ju att man inte får ha vapen för att kunna försvara sig om det kommer inbrottstjuv. Och att man skulle kunna få ner brottsligheten ganska mycket om man fick ha det. Men det borde du göra en film om, och jag kan ju ganska mycket om det, så att är det något du undrar eller så, så kan jag alltid ringa i sådana fall. Hej då! Inkom idag klockan 20:05. Okej, det där är ju en semiautomatisk pistol. Glock 35. Ja. Det är en ganska bra pistol. Den där kom 98. Och det är ganska bra, för att när du har skjutit slut på ammunition, skjutit sista skottet, så släpps magasinet automatiskt sen. Så du behöver liksom inte släppa det. Så det, den är jävligt bra. Den går snabbare att ladda om än andra pistoler. Aha. Det är jäkligt smidigt. Jag tror alla vapentillverkare kommer gå över till det där sättet sen. Ja, det låter ju skitbra. Ja, det finns ju ingen anledning att du ska trycka på magasinet. Är det slut så åker det ut. Det är skitbra. Ja. Det här låter smidigt. Mm. Det där lät nästan som ett gevär. Nej. Fan, jag tycker... Men det här är nog ganska grovkalibrigt då. En revolver är det i sådana fall va? Nej. Är det en pistol? Ja. Åh fan. Någon av de större. En Desert Eagle. Nej, det är en 45 faktiskt. Colt 45? Ja. Åh fan. Fast den låter lite tunn nästan. Ja. Eller nej, det tycker jag inte. Jag tycker den låter ganska ganska grov, men den har inte den metalliska klangen som Colt 45 brukar ha. Nej, det är klart. Ja, det här blir en enkel. Där är ju en semiautomatisk pistol också i alla fall. Det hör man ju på hylsan som åker därifrån. Jag skulle gissa på att det är en Colt 45. En Ruger. Ganska liten pistol tror jag. En Walter. Nej. Ja. Ja. Jag heter Jimmy. Och jag kommer från Karlstad, men har flyttat hit till Hagsätra, en förort utanför Stockholm. Och det, man känner sig inte helt trygg här. Då känner jag att jag skulle känna mig mycket tryggare om jag fick använda ett vapen till att försvara mig. Om man i USA, det får ju vem som helst ha ett vapen om man är ostraffad. Men här blir ju folk, bara man läser vapentidningar så blir folk helt, tror att man är galning med seriemördare. Det är inte därför jag är intresserad av vapen. Jag vill ha vapen för att jag vill kunna försvara mig. Jag och Stefan brukar ju umgås ganska ofta. Men i och med att Stefan jobbar skift så då är han upptagen ibland på kvällarna och eftermiddagarna. Så då brukar jag
Jag brukar åka hit lite oftare och så kan ligga här och... Här känner jag mig helt lugn. I Hagsätra, det är ju ändå ett getto. Det händer alltid saker, hundar som skäller utanför dörren och sådär, men här har jag liksom, här behöver man inga vapen för att försvara sig, utan här är det bara jag och naturen.